Schickedoodle, men schickepoonie, jag är den magiska fe. Jag kan förvandla en smutsig till ren bippidi-boppidi-boo. Hej allihopa och välkomna till den magiska skogen. Vet ni varför den är så magisk? Ser ni det här trädet? På det här trädet så växer det godis! Tycker ni om godis? Ja. Inte? Jag älskar godis! Det är så gott! Ser ni här borta? Här, i den här kojan, så går den farliga och elaka hunden Stig. Och han är jättefarlig och arg. Och han vaktar över den här gården, så om man går innanför den, då bits han. Och det gör jätteont, så dit vill man inte gå. Det är en hundkoja och där inne bor den läskiga hunden. Men ser ni på den andra sidan skogen? Där finns det 3 små barn som leker varje dag. Och deras allra högsta önskan är att våga gå förbi Stig och Skål och komma till det fantastiska trädet och äta sig jättemätta på massvis med godis. Men det är aldrig någon som har klarat att ta sig förbi hans gård. Nej. Ser ni att de står helt stilla? Ser ni det? Vad konstigt, va? Men vet ni vad? Ser ni med den här kontrollen? Med den kan jag starta och stoppa tiden. Ni vet precis som man gör när man ser på film om man vill pausa en stund. Ska jag visa? Start! Och så klappar du en gång, och sen klappar du 2 gånger, och så räknar man 1, 2, nej, stopp! Coolt, va? Visst är det? Jättehäftigt! Men vet ni, nu kanske ni vill höra när barnen berättar om sig själva. Vill ni det? Okej, vi börjar med Tuffer. Start, Tuffer! Hej alla barn! Det är jag som är Tuffen! Och jag är den största och starkaste tuffingen i den här skogen. Vet ni vad jag har för någonting? En slangbälla. Och med den här kan jag hitta av vad jag vill. Kolla nu. Ha! Stopp! Vad duktig han var med sin slangbälla! Jag vill också kunna sånt! Okej, vi går vidare till glada staplar. Hej! Är ni allihopa här? Jag heter Glader och det är för att jag alltid är så himla glad! Och vet du vad jag tycker om? Jag tycker om att busa och hitta på tokiga grejer. Och vet ni vad jag har lärt mig? Vill ni se? Titta då! Ska jag göra en gång till? En gång till, Joja. Då får ni titta noga nu, okej? Vet ni, jag skulle tycka att det var jättekul om alla människor gick på händerna istället för på fötterna. Så här. Man måste träna lite först. Stopp! Stå på händer, det är väl busenkelt. Kolla på mig! Är ni beredda? Okej. Ja, jag är bäst på det där. Okej, vi går vidare till start. Redo? Kära någon, vad många det är. Hej, det är jag som är rädd. Och det här är min man. Han heter Nasse. Och han skyddar mig när jag är rädd. Och den här ficklappen har jag med mig för att jag är mörkrädd. Och min mamma har sagt till mig att jag alltid måste ha på mig den här reflexvästen för att jag ska synas i mörkret. Och ibland när jag blir rädd, då brukar jag prutta. Och det är faktiskt pinsamt. Stopp! Prutta, det luktar jätteilla! Hoppas hon aldrig blir rädd, eller hur? Nej. Nu är det bara styggor kvar. Vågar ni höra? Inte jag heller. Jag går bak här och gömmer mig. Jag kommer fram när han är klar, okej? Start, styggor! Det är jag som är styggen!
mig själv. Bort mitt hus. Wow! Det roligaste jag vet, det är att skrämma barnen när de försöker ta sig i godisträdet. Wow! Men jag sitter fast i den här och ingen kan hjälpa mig. Är han borta? Stopp! Var ni rädda? Inte jag, väldigt rädd. Vet ni vad? Vet ni vad? Eftersom han är så stygg och farlig så tänker jag nu förtrolla er och mig själv. Så kommer inte barnen se oss och Styggo kommer inte se oss bra, va? Är ni beredda? Med mina magiska krafter förtrollar jag nu mig och er så ingen oss ser! Sådär! Okej, nu så ser de aldrig oss. Och det är ju jättebra, för då är vi säkra från Styggo. Eller hur? Nej, det får man förhålla sig där bak. Men han ser ju ändå inte oss, så det är ju jättebra. Men ska vi se ifall barnen lyckas ta sig till sitt godisträd? Tror ni att de klarar det? Inte? Vi får väl se. Start! Men vi kör den här leken nu. Charlie Chaplin. Den är jätterolig, kom igen. Och du vet den här. My name is X-baby, shika, boom, shika, boom, Charlie Chaplin, I love you too. Okej, en gång till. My name is X. Nej! Men måste vi leka den där töntiga leken? Ja, men den är jätterolig! Nej, det är den inte. Jo! Jag tycker vi gör det häftigare istället. Jag tycker vi försöker ta oss över till godisträdet. Nej, det kan vi inte göra. Det är aldrig någon som har tagit sig över till godisträdet. Styggen kommer ta oss och äta upp oss. Han kommer inte äta mig i alla fall. För jag är så stor och stark så han kommer inte att klara av det. Nej, då får du gå själv. Nej, men hallå, okej, så här då. Vi går allihop tillsammans. Det är mycket roligare tycker jag. Och dessutom så... Vi är 3 stycken, han är bara en. Då är vi starkare. Och vi är de goda, och de goda vinner alltid. Ja. Kan vi inte fortsätta leka istället? Nej, det ska vi inte, för det är tråkigt att leka. Jag vågar inte. Okej, jag vet. Kommer ni ihåg på dagis när vi fick göra oss till en 1000-foting? Ja. Men vi lurar ju Styggen att vi är en 1000-foting. Ja! Och jag går först, jag är starkast. Det går jättebra. Kom. Heja, kom igen. Nej, det går bra. Okej, 1, 2, 3, gå! Försvinn på min gård! Oj! Nej. Det där gick inte så bra. Ingen bra idé var en 1000-foting, va? Men vet ni vad? Kan inte ni komma på ett annat djur de kan klä sig till? Har ni något djur? Vad kan de klä sig till? En kossa! Vilken bra idé! Det där var bra. Jag tycker vi kör på den. Start! Måste ni alltid prata när ni ska leka? Nej, nu prövar vi ett nytt djur. Nu prövar vi en kossa. Och jag går först igen. Då är jag magen. Oj, nu håller det på att gå dåligt här. Nej, det var ingen bra idé att klä sig till något djur. Styggo är alldeles för smart, eller hur? Nej, jag tror det blir bättre om de går en och en i taget, tror ni inte det? Vi testar det. Men just det, nu är de ju fast här. Bra! Vilken tur att jag har min kontroll. Nu spolar vi. Spola.